Det ett företag kan göra för att verkligen komma på kant med analytikerna, det är att till exempel ändra affärsområden. Man har en spreadsheet som man har knoppat med i 7 år och man har bra trender. Och så kommer in en ny vd och han tycker inte den här strukturen i koncernen var bra. Allt arbete du har lagt ner, hela din så att säga competitive edge av att ha jobbat med det här bolaget i kanske 7-8 år kan försvinna över en natt. Alltså.